Idag jag tänkte göra en mycket intressant pasta. Det är kantarellpasta, grillkantareller som ni ser. Vi kommer att se här. Vi ska visa hur snabbt och lätt att göra. Olivolja, 2 matskedar, 1 matsked smör. Sen ser ni alla grejer här. Allt ska vara ihop samtidigt. Kantareller, grillkantareller som ni ser. Paprika, röd, gul, broccoli, rödlök, grovhackat och chili. Allt ska stekas ihop. Det här pastan är man gör ofta på hösten, fast kantareller finns på höst och plockar från skogen. Salta. Peppra. Lite extra chili. Torka di chili. Tre droppar tabasco. Vitlök, torka di oregano. Så. Och ett halvt glas vitt vin. Det här ska stekas ner i typ 5 minuter. Sen ska jag hälla på pasta och parmesan och ost. Sen är det klar. Jag ska koka. Ni har gått 5 minuter. Först tomater i små bitar. Och spaghetti. Allt ska blandas ut. Här är en snabb pasta. Kan prova hemma. Det är jättegott. Vegetariskt. Pasta. Vi är klar med allt. Pastan är klar. Dags för parmesanost. Och persilja. Så. Pasta är klar som ni ser. Så, snabbt och fint. Säkert nyttigt. Kantarellpasta. Broccoli. Så där ser det ut. En kantarellpasta. Stark. Och gott. Kan prova hemma. Varsågod.